Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna. Ja, Stefan Olsson, friidrott pratar vi då. Nu börjar det ju utomhussäsongen och närma sig. Ja, men det är väl alltid lika härligt när löparbanorna kommer fram och kan börja blicka fram mot sommaren här. Så att den tiden är inne nu och spännande att se vilka som kommer ta kliv den här säsongen. Det har varit en inomhussäsong här också. Då är det naturligtvis inte alla som tävlar, men en del har tävlat. Och, vad säger du om den? Ja, men det var en rätt bra inomhussäsong, även om VM, inomhus-VM i Birmingham inte gick riktigt så bra som vi hade hoppats på. Så fram till dess var det helt okej. Och det kommer en ny generation som börjar ta för sig rätt mycket på olika sätt. Där, så att, jag tycker det ser rätt spännande ut. Ja, och slutar ju ut säsongen förra året med bland annat Stål då, som vinner ett OS-silver. Det är ju fantastiskt. Ja, VM-silver om vi ska vara noga, men riktigt bra, va? Jag tror att Daniel Stål kommer att fortsätta och vara en av världens bästa diskuskastare. Och han är lite grann loket nu för det nya gänget där också. Både i just diskus där vi har flera duktiga, men också i den generationen lite grann. Han visar att det går att vara bland världens främsta, och jag tror att det är fler som kommer att hänga med där, hoppas det. Vilka är det som ska ta rygg där då? Ja, men det är de här som är nu 22, 23, 24, 25 någonstans. Och jag tror att de som ligger nära nu att få nästa genombrott, eller som är duktiga men som bör ta ett kliv till, det är liksom typ Angelica Bengtsson, Caddy Sagnia, Michaela Meyer, som går lite grann i rygg på Daniel Leva. Så att det är väl några så här som jag känner, och även den här diskuskillen Simon Pettersson. Så att det är även några stycken namn i alla fall. Men det kan vara, när vi står där i höst och summerar, så är det säkert någon annan rackare som har tagit klivet. Det här du har nämnt nu, de har ju varit med ett tag här, och det tar ett tag att växa in i kostymen. Ja, men vi är en global idrott och det är ett stenhård konkurrens. Så att det är svårt att göra de här riktiga genombrotten från ingenstans, från Sannerudsfallen eller Björnevi eller Tingvalla IP, rakt ut till VM eller EM-arenan så att säga. Så du behöver ta de här stegna och lite grann bekräfta nivå och sen ta nästa kliva. Och det går lite i vågor och det går lite i etapper. Det tålamod tror man får ha lite grann. Det är ju mästerskap på gång också då. Vad tänker du då? Då tänker jag EM i Berlin som kommer att bli ett grymt mästerskap i en fantastisk arena. Gamla Olympiastaden från 36 som med mycket historik och god känsla. Men också en stor trupp. Jag räknar med att vi blir 50-60 aktiva faktiskt. Och hoppas för ändå att vi ska kunna ta 5-6 medaljer och att vi ska ha mellan 3-5-6 värmlänningar i den truppen också faktiskt. Det är ju så att ni har närmat er lite grann nu med tanke på att det har varit dopingen har varit kanske en ganska rätt lyckad jakt på den, och det gör ju att Sverige har fått större chanser. Ja, men så är det. Definitivt, va? Och precis som du säger så känns det som att det är en tuff kamp, men IAAF har tagit striden på ett mycket hårdare sätt än man gjorde för några år sedan. Och just det att Ryssland nu det är liksom fortfarande utanför gemenskapen, vilket vi tycker är tråkigt på sitt sätt, men det är en tydlig markering om att det här måste göras. Och det finns fler länder som lite grann har blåslampan på sig nu, va? Och det kommer att gynna svensk friidrott och nordisk friidrott framöver också. Det är min absoluta uppfattning. Jag tycker vi har sett det kanske mest på medel- och långdistans, där framförallt Ryssland på damsidan förut hade väldigt många bra, så har vi kunnat kliva fram lite grann på ett annat sätt än vi kunde göra tidigare. Tjejer och killar som var en längre bit ifrån kan vara med och konkurrera. Absolut, så är det verkligen. Och på medeldistans där så en kille som satte svensk rekord här i somras som heter Andreas Kramer, 20 bast, 1,45 på 800 meter. För er som kan friidrott så är det fattas någon sekund, men längre är det inte, så är man liksom med i finalen på mästerskap. Så att det är ytterligare ett namn så där som känns spännande för det i sommar.
Du jobbar ju med elit som vi har pratat om nu då, men det är ju all annan löpning och allting som hör till friidrotten. Jajamensan, så är det. Så att det är viktigt också, som du säger, att dels leva i nuet och nå framgångar, men också att vi hela tiden har påfyllnad underifrån. Och vi ser också ett folkhälsoperspektiv med motionslöpning som också känns som att är på väg in i en lite andra andning med rätt bra deltagarantal på de lopp vi har sett hittills i våren, så att det känns bra. Man ser det ju ofta på tv och så där under vintern, och det har ju varit både det ena och det andra och det tredje. Ja. Hur tänker du där? Ja, det är ju en del som till jobbet, och jag förstår att du tänker på nu bland annat MeToo, vi hade tidigare lite dopingaffärer och så vidare, va? Och jag trodde väl lite enfaldigt och lite blåökt i början att bara man blir av med den första där biten så ska vi få ägna oss åt det vi vill. Men det är bara att konstatera att det tillhör mitt arbete då som generalsekreterare att också ta de här tuffa bitarna. Och vi får lära oss att hantera dem. Det kommer nya saker, exakt vad det är vet jag inte idag. Men det gäller att känna sig trygg i vad man står för, i den moral vi har, och vad tydligare det är och ha en rak linje i det, så tror jag det kommer att gå bra. Vi kommer att gå stärkta ur det också. Lycka till. Ja, tack så mycket. Tack. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Och Karlstad Racket Center, nu är utomhusbanorna öppna.